Asså, är det Felix? Så att du den här gången? Då ska jag ha pepparstek. Jag ska ha pepparstek. En grej som jag vill att du ska berätta för Seth. Han berättar det för mig istället. Det är jag som är chef så länge han sitter. Okej, Bruce. En grej som jag pratat med honom om att göra i flera år. Jaha, vadå? Kommer lämna mig. Vad fan har jag sagt till om jag inte drar med diskmaskinen? Stäng av. Jag vet inte. Tjena. Vad hade ni tänkt att hitta på? Och då har jag beslutat att när Felix kommer ut så kommer han att ta över som ledare. Fram till dess att jag kommer ut. Är du med? Felix, tror du att någon kommer lyssna på honom? Hur då menar du? Han är stoppdum. Han kan inte ens knyta sina egna skor. Det är ett skämt. Kan ni se det i kameran överallt? Så håll er hytterna så mycket som möjligt. Vill inte vi länka dig till bussen om ni stoppas i tullen? Det ekar här inne. Vad? Allvar att du kör tvärs igenom hela stan. Dumma lilla jävla horunge! Ställer du en stulen bil utanför min krog, va? Rör den inte här, fan. Se på det handskar eller någonting. Jag fattar inte vad din brorsa tänker, men du ska bara vara en liten springpojke, ingenting annat. Tjena, vi snackade just om det. Alltså, vadå då? Nej, det är inget särskilt, bara det att vi har en primadonna här som är lite för fin för att bära. Jävligt illa ut när jag som president tvingas ta bussen in till stan. Alltså, du är ju någon slags chef här till Seth Mucka. Alltså, lite bussåkning, det kommer du inte dö. Du kanske får lite skavsår i arslet, men det är du väl van med det här laget. Skitkul. Det är en grej som du borde veta. Jag har lite grejer på gång med Pakistana-gänget. Vi gör inga affärer med blattar. Alltså, jag kommer inte avbryta någonting som jag har påbörjat. Jo, det gör det. För att jag säger det. Vad är din grej med... Vad har du för problem med blattar? Fick du ärslet intryckt av någon jugge inne på kåken, eller? Nej, det är för att jag har andra grejer på gång. Ja, du har andra grejer på gång. Okej. Snacka om Felix. Han knullar mitt liv just nu. Han fuckar upp allting. Jag tog mig bussen. Ja, vad är han? Jag sa till honom vaktaren här. Sitter vi i bussen. Ja, och inga fuck-ups. Vad fan händer alltså? Jag blev robbad. Snackar du om honom då? Inte på, vet jag. Vänta, har du blivit rånad på en Tysklandsfärja mitt på dagen? Det finns inget i bilen, den är tom. Va? Vad snackar du om? Den är tom, vad fan, går ner och kollar själv när du inte är tom. Vad fan, Balle skulle ju... Ja. Okej, okay. Alltså någon har fått för sig att han ska inte göra några affärer med blattar. Så då är det det. Men jag har lovat honom att han ska få visa vad han går för. Då måste han få göra det på sitt sätt. Och känner han så är det ju så. Ja. Det är synd bara att hans lilla pröv och tid ska kosta oss 200 lax i månaden. Det är bara din del. Och? Kom igen nu för fan! Vem är det? Det måste ju vara någon i gänget. Vem fan kan annars veta vad vi håller på med? Nu kanske din lilla plithora som babblar, eller hur? Det kanske hon som knullar dig. Jag tror du är så jävla dum att jag snackar jobb med min egen tjej. Jag trodde inte man kunde vara så jävla dum som man kör genom hela jävla stan med en stulen flyktbil heller. Men det kunde man tydligen, din jävla pajas. Käften nu båda två! Står tjattrar som två påtända äckor här. Vad är det för jävla nivå? Nu är det som det är.